Ja, det är klart det där. Det såg inte så speciellt just ut efter två perioder. Nej, egentligen så blev det väl en förändring i andra perioden redan när vi tog timeouten och ställde om laget lite grann. Helt plötsligt så började vi agera där ute istället för att reagera, och då fick vi ju till en förändring, och det är ju så. Vill man få något här i livet så måste man agera. I think we showed a very good first 40 minutes. I think we play really good discipline. We play with a good tempo. We had a couple of chances to score maybe four goal, but we didn't. And you know, I think that Skellefteå showed you know, the strong third period. They came with a little system, different system in the third period, and we kind of back off, and kind of they overplayed us there, and they showed a really strong third period.